Så nu tar jag mitt rollfoto, jag heter Arkadina. Jag har jobbat på Tjejsliga teatern i Moskva. Och den här pjäsen, om du följer med mig här nu. Den här pjäsen handlar om mig. Om en sommar på vår familjs gods nere i Ukraina. Sen är det också en till akt. Det här är inte går in. Nej, jag har inget att säga. Men älskade, kom följ med mig här nu. Jag ska byta hatt. Det finns en fjärde också, men det är bara tråkigt och ointressant. Nu ska jag ha på mig. Var är min hatt? Titta. Och det där är min hatt. Och det här är mina påkläderskor. Och mina maskörer. Det här är min bror. Kära lilla bror, hur ser det ut i håret egentligen? Man måste ju klä sig comme il faut. Det ska bli ett nöje ja. Att få spela för er.